Som ett litet test av det här med stränghantering så gör vi oss ett projekt som vi kallar för 10.1 String Print. På det där sättet tar och lägger till en fil i det där projektet som vi kallar för String Print, även den där. Och så tar vi och börjar koda ihop den här. Så där, vi tar och börjar och deklarera en sträng som är this is just a normal string. Så, där har vi en, vi kan ha en punkt där också. Där har vi en vanlig text att börja med. Om vi vill skriva ut den här texten på skärmen så kan vi använda, precis som ni har sett tidigare. Vi kan skriva ut hela strängen som message och antingen på det här sättet skriva ut message, eller om vi önskar så kan vi skriva ut message på det sättet att vi tar och använder klammerparenteserna och pryl nummer 0, och därefter så kommer då en lista över grejerna vi ska skriva upp här. Om vi vill skriva ut den här fler gånger så kan vi säga message 0 och sen en etta, och det vi ska göra då är att skriva ut message och sen message av efter det helt enkelt. Vi kan köra det där och se att vi skriver ut message på första raden. Det är den där konsolprinten vi kör, och på nästa rad så skriver vi ut message. Och sedan efter det så skriver vi ett message en gång till med ett mellanslag emellan. Det ser vi, här har vi den andra utskriften. Så det där var inga större konstigheter. Vi tar väl och suddar bort det som vi har lite överflödigt där. Vi behöver inte nödvändigtvis skriva ut den två gånger kanske. Om vi ska skriva ut hur lång den här texten är. Det är inte så heller så himla konstigt. Vi kan helt enkelt fråga strängen hur lång du är. Så vi tar väl och skriver, vi frågar väl helt enkelt strängen det. Message är som sagt en sträng. Om vi skriver message punkt så får vi reda på massa saker som vi kan göra med en sträng. Av alla de här sakerna så kan vi bland annat fråga den hur lång du är. Vi kommer att göra andra saker med strängar vad det lider, men än så länge så kan vi helt enkelt nöja oss med att fråga strängen hur lång den är. 29 tecken, och om vi räknar efter det här så kommer vi faktiskt att komma fram till att den är just 29 tecken lång. En annan grej jag vill berätta är att strängar är inget annat än en samling av characters. Ni kommer ihåg datatypen character som helt enkelt lagrar ett tecken. Strängen message i det här fallet består av charactern T, charactern H, charactern I, charactern S, charactern mellanslag och så vidare och så vidare. Ända fram till charactern punkt. Det som skiljer en massa strängar, eller förlåt, det som skiljer en samling av characters med en sträng är att efter strängen är slut, det vill säga efter punkten här borta, där infogas det ett specialtecken som berättar att strängen är slut. Det finns ett tecken som man använder för att berätta att en sträng är slut på. Vi kan faktiskt skriva ut alla ingående delar i den här strängen genom att helt enkelt loopa igenom strängen och tills dess att strängen är slut. Och det vi gör är att vi tar och skriver ut alla ingående tecken i den här strängen. Så vi skriver ut message på nollan. Innehåller tecknet någonting. Så där, och det vi skriver ut är alltså då i och message på den positionen. Vi kan behandla den här strängen som om det vore en array av characters och på det sättet skriva ut alla ingående komponenter i den här arrayen
som vi har kallat för message, som i själva verket är en sträng. Så på det sättet så kan vi då se vilken likhet vi har mellan just en sträng och en array av tecken. En sträng är helt enkelt en array av tecken. Om vi vill skoja lite med den där, så istället för att öka ett åt gången så kan vi väl säga att i är lika med i plus 2 exempelvis. På det sättet så borde vi skriva ut ungefär varannan bokstav i den här. T, och så skippar vi H och går rätt på I. Och så går vi på S, skippar den och mellanslaget och så vidare och så vidare. Och på det sättet så kan vi hur vi nu önskar skriva ut den här strängen med alla ingående komponenter eller på vilket sätt vi nu önskar ha den. Så kopplingen mellan strängar och arrayer är väldigt tydlig, skulle jag faktiskt vilja säga. Så det där var en liten snabb genomgång i alla fall med hur vi kan hantera strängar på olika sätt.